Jag driver ett litet bolag som heter Fabel och just nu ska jag göra en unboxing av en produkt som jag sett fram emot att göra det här. Jag befinner mig i Kista, Sveriges IT-mecka, där nya IT-produkter utvecklas och unboxingen är av just av en IT-produkt, en så kallad Fairphone, holländsk produkt. Och jag har valt att göra en unboxing för att på något sätt tycker jag den symboliserar uttrycket av ett överskottssamhälle där vi har för mycket tid och sånt över till att göra meningslösa grejer. Bland annat tänka på japanska teceremonier där man liksom jobbar lite allt för mycket. Men nu ska jag lika bra kasta sig rakt in i unboxingen här tycker jag. Ja, kartongen känns som den är gjord i ett eko-återvunnet material här nästan och med brun tejp som sig bör förstås. Brunt är ju liksom den färg som normalt ska stå för eko, så det känns ju rimligt på något sätt. Ska vi se. Så, var har vi fler vinklar här. Aha, bubbelplast. Trevligt. Helt vanlig bubbelplast. Inuti den här bubbelplasten så finner vi vad då? Ytterligare ett brunt paket. Ja, som sig bör. På paketets yta så är det massa olika typer av små symboler tryckta. Gissar att det handlar om platserna den här tillverkade. Vi ser Sesna Republika. Det är Tjeckien, Singapore, Made in China, Amsterdam, The Netherlands, Portugal, Democratic Republic of Congo, Rare Earth Metals, Japan med en våg, teceremoni, det har vi redan pratat om. Mm. Och på baksidan USA och Malaysia. Okej, det är en sannoliken global produkt, får vi reda på här. This is your phone. It's been around the world and back. But now it's here to meet its owner. Oh, that's me. So go on, open that box. Ja, de jobbar med storytelling uppenbarligen. Inuti här hittar vi Fairphone är det första man står här. Och Fairphone på andra. Ja, vad får man välja? Rött eller blått kort? Det är lite som i riksdagen. Meet your tiny friend. Det här är nog Solutions for Hope. Det här är nog någon slags rare earth metal vi ser här. Här kan jag skicka vykort i reklam till mina vänner om jag vill jobba med snail mail. Det känns ju ganska 2009 och var så retro. Har du multipla simkort? Kanske ett utländskt nummer? Vi har bra nyheter. Dubbla simkort i din Fairphone. Det var ju för sig rätt snitsigt. Det fanns ju för länge sedan i någon telefon jag hade. Organize your own urban mining workshop. Aha. Man undrar vad man gör med den gamla telefonen här. Och här kan man skicka referensdokument någonstans för att få reda på hur man återvinner sin gamla telefon. Och här kan man klippa ut en laddare. De skickar inte med en laddare utan eller USB-kabel utan använder standard istället, en standard micro-USB. Du kan återanvända din gamla laddare. Det var ju ganska begåvat. Ganska mycket pedagogik inkopplat till det här. Kartongen, sagt, återvunnen kartong ser ut att vara. Och här har vi själva telefonen. Spännande. This is your Fairphone. Oj. Dubbla simkort som sagt. Där har vi slidarna till det. User guide. Oj, den var tjock. This is your handbook. Ah, den är på flera språk här. CE-märkningar. Här kan man säkert läsa om massa olika typer av nyttiga program, piktogrammen. Ja. Mm. Här är själva telefonen. Hur känns då den? Den är ganska tung. Vi kan kolla upp hur tung den är. Aluminium känns stabil, måste jag säga.
ligger ganska bra i handen, men det är ingenting man vill ha i bröstfickan. Det här bakstycket verkar vara av aluminium. Vi ska se. Vad är det för material? Ja. Det är garanterat aluminium. Ja, ytterligare en del av storytellingen här. This is your battery. It provides a power to keep you connected. But in case it ever does run out of energy, you can always replace it. Find out more in the back. Ja, det är lite spännande hur man liksom ska jaga runt efter ny fakta. Ja. De liksom beskriver ganska mycket om innehållet i allting. Det är ett litiumjonbatteri. Skjuter in sig in porten. Här är ju ganska standardmässigt skulle jag säga. Extra micro SD-kort kan man stoppa in där. Kameran. Högtalarfunktionen. Fairphone First Edition. Känns ju lite pampigt på något sätt. Och här slutar de med att introducera Fairphonen. We know it's a real looker, but true beauty comes from within. Since this is your phone, we believe you should be able to open it up and see what's under the cover. So what are you waiting for? Take a look inside. Why this? Och så är det en pil hit. Men är det bara det här batterigrejen då? Ja, det här får jag undersöka lite noggrannare framöver. Ja, det jag tycker är coolt här, det är ju att den ser ju inte mer, den ser, liksom, försöker ju inte själv se speciellt eko ut. Det är liksom inte en varumärkesfetisch på det sättet. Utan det är verkligen en, ja men känns som en vanlig standard Android-telefon. Ja, det ska bli kul att använda den här. Vi ses i nästa video som jag försöker titta in den.